Ja, jag har varit här de senaste 5 åren. Jag har också varit de senaste åren. Går ni hit för fotbollen eller går ni hit för killarnas skull? Fotbollen. Både och. Det är ett otroligt tryck här inne i idrottshallen i Landskrona när nightcap-turneringen har dragit igång för 26:e året i rad. 13 lag har samlats och håller på att spela just nu för att kämpa om segern. Och på läktaren var stämningen givetvis hög. Det är nu tredje året jag är här, ja. Ja. Har du något speciellt lag du har full koll på och så? Team Landskrona-posten. Stämningen har varit otroligt bra, uppiggande. Jag hoppas vi har peppat vårt lag ordentligt så som man ska. Årets nykomlingar var det kosovoalbanska laget Besa från Landskrona. De började spela seriefotboll för bara 2 år sedan och var nu med i Night Cup för första gången. Och det med en rejäl supporterskara i ryggen. Vi är jävligt glada att vi har ett lag. Så vi försöker. Vi har alltid hejat på boys, men vi hejar också på boys, men vi har vårt lag också, men vi hejar på det. Men översagen är att det ska gå bra för alla. Ja, det går ganska bra. Det är som väntat. Vi är här för att ge hjärnet och visa vad vi går för. Så det har gått bra än så länge, så får vi hoppas att resten av matcherna slutar så på hårt. Ja, det är riktigt kul alltså. Så mycket publik och så mycket stöd från både svenska och landsmän. Det känns kul, och gamla vänner som har spelat i andra lag innan Borstahusen och så. Så det känns härligt att vara här sen. Var det otroligt tryck här uppe när ni spelade? Det tyckte jag också. Det var, man blev helt förvånad. Men det var riktigt kul. Sen vill vi visa också folket ju att vi är ett bra lag och att vi är här för att visa andra att det är kul att spela fotboll. Men det var givetvis inte alla som hoppades att se Besa som vinnare. Absolut, Landskrona boys. Och då är det alltså de du tror kommer att gå till final också? Ja, det tror jag faktiskt. Jag är ju själv tränare i BK Landora, så jag får ju hålla på dem. Nej, jag hejar ju egentligen på Bormo eftersom att jag har spelat där, men annars är det väl boys. Och jag hejar självklart på Landskrona boys.